Det vi ser i utställningen, det är ett urval av mestadels rum och rumsmiljöer, fiktiva rum, scenografier, ljudstudios, alltså sådana rum som är arrangerade eller iscensatta. Och sen finns det några verk som inte är det också. Men anledningen till det är ju för att jag visade sig samtidigt med David Lynch, och det fick jag reda på ganska tidigt. Och då valde vi att göra ett sånt urval bland målningarna. Så det är basically det man ser. Och en ganska så här generös, skulle jag säga, måleriutställning med många verk. Och de spänner över tidsspannet 2007 fram till nu. Eftersom jag är målare och gör målningar, så behöver man ju som målare då hela tiden förhålla sig till bilden. Och bilden idag är ju fotografiet väldigt mycket för alla människor. Det är inte en målning och det är inte teckning och det är inte andra typer av bildframställning, utan det är verkligen fotografiet. Och då tänker jag att som målare då, så är det ju inte ett fotografi som jag gör. Jag gör en målning, ett fotografi tar man lite grann. Och då försöker jag använda mig av liksom det som är mitt material, färgen, för att göra den språklig, som jag brukar kalla den för. För att den ska kunna bära innehåll på ett annat sätt än man kanske kommer åt om man tittar på fotografier. Så det är en del av redskapet som jag använder för att liksom få målningen att göra någonting. Så jag försöker att använda mig av en massa fotografiska igenkänningsreferenser helt enkelt. För det är så vi ser på bild idag, och jag också för den delen. Men så försöker jag hitta olika sätt att bryta mot det genom att manipulera med det jag kan manipulera. Och en del av den manipulationen är ju att använda mig av färgen och vad den kan göra alldeles själv. Liksom. Sen håller jag på en del också med att manipulera med centralperspektivet kanske, eller vad som är framför och bakom, eller manipulera med skärpeinställningen så att säga. Och det beror ju på vad det är för verk jag gör. Så försöker jag liksom anpassa det. Eller ljus. Liksom.